I den här uppgiften ska jag titta vad som saknas. och Jag har här då pris från början och jag har det här nya priset. Så då kan jag räkna ut förändringsfaktorn genom att ta, vi kan skriva förändringsfaktor. Genom att ta nya priset. Genom det gamla priset. Sådär. Det nya priset det är 40. Det gamla är 400. Så jag tar och delar med 10 här och 10 där. Så jag stryker bort de där nollorna. Så får jag 4 genom 40. Jag kan dela med 4 här. 4 delat med 4, det går en gång. Och 40 delat med 4 det går 10 gånger. Så det här är detsamma som en tiondel. Alltså 0,1. Så förändringsfaktorn, den är 0,1. Och sen då den här förändringen. Kan räkna på två stycken sätt. Det ena, det är att ta förändringsfaktorn 0,1. Och göra om det här till ett tal i procent. Alltså 10%. Procent Procent betyder ju hundradelat och så sen tar jag 10% minus 100% så blir det minus 90%. Så förändringen här är minus 90%. Så där. Det är det ena sättet att göra det här på. Det andra sättet att göra det här på det är att titta på hur vi räknar ut andel. Alltså delen genom det hela. Eller förändring genom ursprung. Och I det här fallet så har vi en förändring. Vi har ju ett pris från början och vi har ju ett pris i slutet. Så då använder vi oss av det här sambandet. då. Och andelen då är då lika med förändring. Om vi har 400 kronor och så sen får vi 40 så är nu blir det lite kluttrigt här 400 minus 40, det här är 360 Alltså det är en minskning med 360 och sedan så ursprungsvärdet det är 400. Sådär. 36 delat med 400. Båda talen här slutar på nollor så de är delbara med 10. Så det här är detsamma som 36 delat på 40. Både 36 och 40 är tal som är delbara med 4. 36 delat på 4, det är 9. 40 delat på 4, det är 10. Så det här är det samma som 9 tiondelar. Och 9 delat med 10, det är detsamma samma som 0,9. Så den här förändringen då, den är då 90 procent. Så minus 90 procent där. Så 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 där kan man också räkna ut det där då.